Okej. Hej. Jo, för ett tag sedan så spelade jag in en låt efter en spelman från södra Dalarna som hette Haglöf. Och då jämförde jag han med två andra storspelmän på den tiden. De här var ju verksamma då i slutet på 1800-talet. Haglöf i Västerdalarna, Malungs Finnmark, så har vi då Leismepär, och i östra Dalarna Timas Hans. De här tre var samtida och de var ungefär lika anlitade som spelmän. Och det vet man för att de här tre, de förde bok. De skrev alltså upp datum, vilken typ av spelning, vilka som var med och vad man fick betalt. Så det går att jämföra de här, och de var ganska lika. Så att nu tänkte jag då att vi kör en Leismepär-låt. Den här lärde jag mig av Kalle Almlöf. Jag kan nog säga exakt 1992. För då gick jag den så kallade Kalle-kursen. Och då var det ju lite Leismepär-låtar. Och vi testade också det här med AE-AE. Alltså man stämmer upp G- och D-strängen. Och vi testade också GD, GD, att man stämmer ner A och E-strängen. GD, GD är lite snällare mot fiolen. Men den här Leismepär-polskan, den funkar faktiskt bäst på normalstämd fiol. Så jag har vanlig normalstämning nu. Den går i A-dur. Det är väl lika bra att jag spelar den ett varv innan vi trasslar in oss i små detaljer. Strängar och sånt här.
Nu vet jag inte om stråkföringen blev den samma som när jag spelade i tempo. Vi tar det en gång. Alltså den är rytmiskt är den lite svår att förstå sig på. Så vi tar den en gång med, ska jag försöka att vara konsekvent med fotstampet. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Konsekvens där. Jag tar den i tempo med fotstamp. Eller vi avslutar det här och så ska jag försöka att hålla igång fötterna hela tiden. Musik från 50-talet som jag brukar säga, och då säger folk alltså Elvis och sånt. Nej, 1850-talet säger jag. Lycka till med din version av den här. Ja, det är en riktigt rolig låt att spela. Jag skulle behöva öva på den lite grann. Okej, det får duga. Vi ses när vi råkas. Hej då.